Hallå! Hallå, hallå! Jag heter Mattias. När jag gick på mellanstadiet blev jag mobbad för jag hade en sån där bokstavskombination. IQ. Nej, men när de andra barnen sjöng det här "Vi sätter oss i ringen", ja, då räknade jag ut omkretsen. Jag har alltid haft bra sifferminne. 454 789. Ja, bara som ett exempel. I skolan var jag en sån där Bror Duktig. Efter väl genomförd lektion så gav jag fröken en guldstjärna. Ja, det var inte bara plugg. När jag gick i 50 klass hände det allt oftare att jag uteblev från lektionerna. Jag hade hamnat i ett gäng. Elevrådet. En samling maktlystna 11-åringar som vill ha minidisco, cykelställ och på lunchen fler alternativ till de vanliga mattanterna. Brukar förresten ni också tänka som jag? Jag tar mod till mig och frågar chans på vem som helst. Jag hade förstått man kunde skriva det där på en lapp. "Har jag chans på dig", skrev jag och satte upp i skolkorridoren. Den där 10 remsor som man kunde riva av. Och så rev jag av en för att de skulle tro att jag var eftertraktad. Just det, IQ. Jag måste förresten för att berätta en annan sak. Jag har skrivit flera böcker. Och nu ska en av dem komma som ljudbok. Stora boken med sudoku. Ja, det är underbart. Och vi har hittat en perfekt uppläsare. Han Jörgen Lantz. Några av er kanske kommer ihåg honom från Björnes magasin. Det låter så här. "Vad roligt! Här kommer sudoku nummer 1. Längst upp i vänstra hörnet är det en 9. Nästa ruta är tom. Nästa ruta är tom också. Och sen kommer det en 4. Och sen... Oj då, där sitter ju en snigel. Du får flytta på dig. Jag läser en ljudbok här. Det är lite synd om snigel för han ville vara med i Stockholm Marathon. Men han fick inte. Han är för snabb. Jag heter Mattias Boström, tack för mig! Och nu på scenen får vi återse mannen bakom alltihopa här, Claes Åkerblom!